Hej! Välkomna till min nya FIFA 13-serie. FIFA Pack Challenge heter den. Går ut på egentligen en enda regel. Jag kan bara skaffa spelare genom packs. En utmaning i sig, eller hur? Så att jag får se hur bra lag kan få genom bara packs. Så jag startar ett helt nytt Ultimate Team-lag. Ska döpa laget först. Självklart. Ja, vi kommer ju köra med vårt nya favoritlag, såklart. Inte alls som vet historien bakom de här, men ja, finns en story bakom, men bättre en annan gång. FC London City, Englands nya storlag kanske. Om de skulle finnas på riktigt. Så, nu ska vi se, FC London City, ja. Ja, ska vi se, vi ska ha stora bokstäver, vi ska ha L, och vi ska ha ett mellanslag och ett C. London City. Mm. Så. På mitt startpaket. Ja, jag är beredd att kolla min första trupp här. Får vi se vad vi får. Spännande, spännande. Kan vi få någon från Allsvenskan kanske? Allt börjar med klubben. Oh, hoppa över ljudet, orkar inte höra. Måste man se det här. Så. Okej. Okay. Här är vår lilla trupp att börja med då. Vad har vi för några då? Vi ska se här från australiensare. Bridges. Ja, ja, ja. Bridges, ja, från England, Walesare, nej från Australien var han till och med, engelska andra ligan, Jarvis, okej, okay. Och vi har Moonies från MLS, från Korea, Kwang Min, Island, Kelly, ja, Potter, Ray, Burn, Mellor. Cool. Ja, ingen superlag, men vi har någon där nere. Vänta, vad har vi där? Från Saudiarabien, Falata. 75 tempo. Inte illa. Så att ja, vi kommer se till att starta upp det här laget. Jag ska ordna till bara uppställningen. De flesta gillar vad här? Det är blandat. 4, 2, 2, 4, 3, 1. Ja. Och se vad vi kan hitta för att få bra kemi. Tränaren gillar 4, 4, 2. Så vi kanske provar det. Helt enkelt. Ska vi se. Portugal. Ja. 4, 2, 2 tar vi. Som tränaren gillar det så lyssnar på våran tränare då. Eller tränaren vet bäst. Ända tills han får sparken. Ja, kom igen, jag var inte så seg. Oh, kom igen. Nej, byt en snabbt. Så. Okej, 4-2-2. Vi har en målvakt. Vi har två målvakter. Vi har faktiskt en bättre målvakt i Smith från Rochdale. Det tar vi. Vad har vi sen? Har vi några mittbackar för första? Nej. Okej. Jo, där har vi en mittback, självklart. Så, högerbackar, 56. Ja. Vänsterback, 61, Woodman, självklart. Får vi se, vi får ta... Vi har mycket backar. Hamza från Saudiarabien kan ju få komma in och köra där kanske. Eller har vi någon engelsman? Kanske. Irländare. Skott. Fransman. Nej, det får vara. Okej, inne mittfältare då. Här har vi en som kan spela lite. Så. Vad har vi med? Vi har en 57 cm. Vänster ytter 62.
Ja, man kan få köra lite som kom då. Där tar vi, så byter vi ett hand mot vänsterytten. Poderjun från Willem. Okej. Okay. Kaba. Kanske. Hade vi mer? Vi har faktiskt en 60 CDM. Kan vi ta in? Så. Okej. Okay. 58 kom. Det låter okej. Okay. Vi har ju Falana också. Vi ska försöka få in. Saudiarabien kanske. Ja. För kemins skull så kanske han inte ska starta. Vi ska se. Så. Han skulle kunna... Ja, just det. Vi kan starta Falata här uppe. Jag tappar lite i sig. Mm. Ja. Koreaner där i alla fall. Det är bra. Saudiarabien. Englands 4. Mm. Englands 2. MLS har vi några höger mittfältare. England 4 höger mittfältare har vi också. Ja. Vi skulle kunna göra så här. Potter kommer in. Får köra där. Byter pass på dem. 53. Vad är sämre? Tar vi in Kovang. 56. Ja. Vi börjar så här tror jag. Eller? Så får det nog bli. FC London, vad har vi för logo? Alfa Isail tror jag någonting. Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Jag har lite matcher på mig. Skaffa... Med andra ord... Köpa paket i butiken. Jag har väl inga paket att köpa. Eller hur? Ja. Vi behöver ingen text. Bronspaket kostar ju sen 400-750 mynt. Med spelare. Om vi ska uppgraderas till silverspelare så är 2500 mynt och 3750 mynt. Och ska vi börja samla på guldkillar så är det uppe i 5000-7500 mynt. 5000 får ju 12, men 5000 låter ju inte så omöjligt att kunna få upp till, eller hur? Tycker jag inte. Specialpaket, vad har vi där då? Kampanjpaket med brukskort för 3000. Går ut om 6 timmar. Okej. Okay. Jag tror inte jag hinner få 3000 poäng på 6 timmar, va? Ja, men vad har vi här då? Uppgraderat till silvergäng med 15 000. 30 000 för ett guldlag. 11 guldspelare och tränare, det är inte så dåligt. Så att ja, så ser det ut. Och jag kan få ett guldpaket om jag klarar lite utmaningar. Visste ni väl? Ja. Nu ska vi se här. Där. Tränaruppgifter. Använd kontrakt, kondition, moral, byt. Byt klubb själv, byt klubbens arena. Bygg matchdebut, en turnering. Där sparar alltså mina uppgifter från förut. Okej. Okay. Ja, det är inga stora, svåra grejer vi har gjort nu. Ja. Utmanar veckans lag ska du kunna göra sen. Och en spännande turnering och byta arena sen så småningom. Och byta klubbsköld. Det är inga stora grejer. Då får vi en guldpaket. Ja, det står ju sig avklarat. Ha! Ja, den kan vi inte låsa upp då. Okej. Okay. Ja, då var det inte så mycket att snacka om. Ja. Spela. För börja någonstans. Vi har ju inte något superlag. Så att spela säsong och få möta guldspelare, det är nog inte rekommenderat. Så vi kommer nog börja och köra lite offline-turneringen faktiskt. Helt enkelt. Bronskampen. Får ett bronskontraktpaket gratis och 500 mynt. Och silverkampen kommer nog börja. Och sen får vi se om vi inte gör guldkuppen också. Sen har vi lite svårare grejer här sen. Men vi kommer nog börja med de här i alla fall. Faktiskt. Så att ja, vi kan ju se vad som väntar.
Chorzow, Åtvidaberg, Le Mans, Rochdale, Midtjylland, Chesterfield, Stade Lavalois, Zürich, Górnik Zabrze, St. Mirren, Sognal, Bialystok och Sydney, Esbjerg, Grasshoppers. Ja, så Rook Chorzow från Polen kommer bli vår första match för FC London City i FIFA Pack Challenge. Så se till att ni är med och kollar på nästa avsnitt, se hur det här går. Syns då.